Det här tricket kallas Pomi to Sunny Around the World, eller H-tap. Och det ska jag lära dig idag. H-tap är en dubbelgjord runt när du går runt med båda fötterna samtidigt. Det består av två trick som du borde lära dig innan du försöker själva H-tapen. Och det är en gjord runt. Och det är en hop to world. Vi har gjort vis på de här två tricken enskilt förut, men om jag repeterar dem snabbt. En gjord runt är ett trick när du slår bollen med en fot och går runt ett varv med samma fot. Detta gör du genom att slå bollen i ungefär knähöjd, kanske lite högre, och ha snurr på den samtidigt. En hop to world är när du sparkar upp bollen med ett ben och går runt med andra benet. Det kan även vara bra att kunna sätta ihop en gjord runt och en hop to world direkt med varandra som en kombo. För när du klarar detta så vet du att du kan klara en Homie to Sunny Around the World, eftersom att den är exakt samma sak egentligen utan en touch emellan. Nästa steg är att göra det från händerna. Detta gör du genom att bara släppa bollen i marken och gå runt med båda benen utan att nudda bollen emellan. Detta är framförallt bara för att få in tekniken på hur det känns att göra den. Sen är det dags att försöka Homie to Sunny Around the World på touch. Från kickande. En riktig. Så gör en höger runt med din starka fot och hoppa med det andra benet runt bollen. Känner du att du är lite långsam med det andra benet så kan du försöka träna detta med en studs emellan. Det viktiga är att du faktiskt hoppar med det andra benet som du går runt med. Annars så kommer du inte vara tillräckligt snabb och det kan se ut så här. Sen gäller det faktiskt bara att träna för att klara Homie to Sunny Around the World, H-tap. Och kom ihåg i slutet att vinkla tårna uppåt så att du faktiskt kan klara tricket och ha kontroll över bollen efteråt.